Linforehet, är du klar? Framåt, marsch! Gör halt! Framåt, marsch! Höger om, marsch! Vänster om, halt. Framåt, marsch. Helt om, marsch. Höger om, halt. Framåt, marsch. Vänster om, marsch. Språng, marsch. Vanlig, marsch. Helt om, halt. Moment, slut. Kommendera. Det är bra där, tack. Återgå. Sätt upp hunden. Moment, slut. Betyg. Om du retar upp dig lite så, så ska vi ta inkallning. Så ja. Nästa moment är inkallning. Lämna hunden. Det är bra där, tack. Kalla in. Moment slut. Betyg. Du kan stanna där. Nästa moment är ställande. Framåt, marsch. Kommendera. Bli bra där, tack. Återgå. Sätt hunden. Moment slut. Betyg. Kan du komma fram med näsan mot domsingen? Kommendera. Föraren går över på andra sidan. Kommendera. Sitt. Vill du att jag säger det fler gånger? Kommendera. Här. Kom. Oj, oj. Kom. Jag kan hoppa och hoppa. Sitt. Kommendera. Här. Kommendera. Moment slut. Betyg.